Nej men tjena. Nej. Så då var det dags för promenadvideot och passen del 2, säsong 3. För att förra gången jag gjorde en sån var det faktiskt en helt ny säsong. Och kände för att göra det idag igen. Och det är riktigt, riktigt kallt ute. Denna januari morgon. För att nu är det januari för min del. Och nu går jag till jobbet och det är tisdag morgon. Så att ja. Så är det. Så att ja, då går jag till jobbet och det är kallt och... Igår alltså planerade jag en grej med mig själv och faktiskt odla lite längre skägg. Så att ja, jag ska göra mitt bästa att faktiskt ha längre skägg än vi har haft tidigare. Jag ska försöka ha det. Jag fick en byta hand och det. Och det är riktigt, riktigt kallt ute. Jag ska inte göra den här promenadvideon så länge. Nu är vi utanför Coast Logistics. Point Logistics heter det. Jag får vara riktigt försiktig för det är halt ute. Så att ja. Ja, förlåt om det är lite motljus, men det är bara för att det är morgon och det. Ja. Ja, då tackar jag för den här promenadvideon. Så säger jag gilla och kommentera och prenumerera. Sätt ringklockan delar och så missar ni alla nästa video. Ha så bra. Hejdå.